Jag tänker om jag sätter den. Se vad mycket skit det är. Men där är fjädrar också. Om jag sätter den liksom här, då ser vi inte den från gömslet. Vad gör du nu? Nu drar jag igång här. Zoom H2N. MS stereo. Så rullar den. Och då kan den spela in i 16 timmar. Sätter vi den på hold. Den är på max inspelningsvolym. Och sen sätter jag den här som lite värmeskydd runt batterierna. Sen har vi det här mycket fina vindskyddet. Jag gömmer den lite här. Tuvan. Mm. Ja, det är jättemycket spår av orre här alltså. Rullar. Max hold MS. Bort ifrån mig. Och den ska vara ställd mot den andra. Ja, precis. Så tanken är att det är det ljudet som är här emellan, ja, som vi får in med det. Visst är det fint?